Ja, god morgon till och välkomna till ett soligt och varmt Danmark utan regn. Jag har precis plockat ihop min skit här och ska hoppa upp på hojen och dra vidare söderut i alla fall. Innan jag rullar vidare så kan vi ta en liten snabbtitt på kartan bara och se. Ja, nu har det inte hänt så himla mycket. Att det blir roligare och roligare desto fler dagar som går. Men vi åkte ifrån Jönköping igår hela vägen ner till Odense, Danmark. Och ja, raka vägen, snabbast möjliga väg med GPS. Jag körde över Öresundsbron i alla fall. Sen är det en del som undrar vart jag ska liksom. Vart är min plan? Vad är det jag ska göra? Och grejen är att jag ska inte göra någonting och jag har ingen plan. Ingen plan alls. Aldrig haft de förra åren jag åkt heller. Utan detta är ju min semester och jag firar min semester, eller firar sig, jag har min semester själv. Jag tycker det är gött och speciellt när man har ju kunnat åka omkring och jag är lyckligt lottad att kunna göra det här. Och att jag filmar och vloggar det här, det är bara för att jag tycker det är kul att filma. Det är vissa dagar jag vaknar och bara, fan jag orkar inte, jag är inte på humör att filma, jag är tjurig eller någonting så här, då filmar jag inte liksom. Men jag tänkte jag ska försöka vlogga lite så länge jag tycker det är kul och så här, och jag har ingen plan. Förutom kanske i år så har jag en jätteliten plan i alla fall. Och det är ju att jag ska ta mig från Sverige, Jönköping, till vi ska till utanför Splitthärvid. Någonstans. Som första mål. Och så där har jag en plan och jag ska till typ Split och hälsa på en kompis och hans familj där som bor där och äta och sola och bada och bara ha semester i typ 2-3 dagar någonting och sen ska jag åka vidare och jag hade tänkt kanske, jag säger alltid kanske, men typ från Kroatien typ över liksom typ Serbien, Rumänien, Moldavien kanske, Ukraina. Här har vi ju Transnistrien i Moldavien, kan ni googla. Dit skulle jag kanske vilja åka. Och så kanske ta mig in i Ukraina kanske typ. Här är jag någonstans. Jag behöver ju inte åka hela vägen liksom till Mariupol liksom och få en torped in i analet. Men så det är väl typ planen i alla fall. Och jag kommer ju bara köra för att desto mer jag kör varje dag här, desto fortare kommer jag komma till Kroatien och få semester. Och det är det jag vill. Jag behöver verkligen semester och sola lite och bada och äta chivappe och gå ut och äta grillat kött och ut och boxas med bosnier och sånt här. Så jag ska bara köra söderut idag. Så långt ner i Tyskland jag ska. Och kör jag typ till, vi kan slå in München. En vägbeskrivning här. Så vi ser. Ja, så här ser det ut då. Och vi har ju 100 mil till München. Och åker vi nu och kör typ oavbrutet utan att stanna och pissa och tanka och sånt, så kommer detta ta 11 timmar 39 minuter. Men av den erfarenheten jag har av Tyskland, och det är ju inte jättemycket, jag har korsat landet ett par 3 gånger någonting så här kanske.
Det är bilköer och arbeten på motorvägar och har jag som erfarenheter. Så att en resa som kanske så tar 11 timmar, den kan ju fan ta det dubbla nästan. Men jag kanske bara haft oflyt. Så vi får se. Det är sånt här som är kul. Men jag tänker försöka i absolut största mån att ta mig så långt ner i Tyskland jag kan. För att etapp som blir imorgon, då blir det bergspass över Alperna. Och det här har jag gjort en gång. Och förra säsongen, eller jag åkt detta alppasset flera gånger rättare sagt. Men förra året så var jag väl lite optimistisk heter det. Och jag försökte typ ta mig ifrån kanske Zagreb eller något sånt här. Till Salzburg. Här. Österrike. Och stanna och sova där. Men och jag skulle typ. Jag bara hittar på lite nu. Men jag kanske skulle typ vara framme så här klockan 17 någonting på ett hotell liksom i Salzburg. Och det var bilolyckor. Och det var ösregn. Något så kopiöst med ösregn. Och det tog flera timmar längre att ta sig över Alperna här. Och det blev mörkt. Helt becksvart ute. Och det bara öste ner sånt jävla hällregn. Och jag blev så nedkyld och underkyld så jag kunde knappt prata. Jag höll faktiskt på att börja lipa och ringa typ 112. Så jag ni får fan komma och hämta mig för jag kan inte köra. Jag kan inte köra vidare. Men jag hittade ett boende typ så här en halv mil bort. Så jag lyckades ta mig dit och sen duschade jag varmt i typ 3 timmar. Och jag gör aldrig om det. Så jag tänker aldrig någonsin mer riskera att bli fast i ett bergspass. Så här. Men om jag kommer typ en liten bit ner i Tyskland här så kan jag ta bergspasset i övermorgon. Men kommer jag inte så himla långt idag, kommer jag kanske bara 50-60 mil idag som jag gjorde igår, då kommer jag inte klara bergspasset imorgon. Men den som lever får se. Nu så jag plockar det här och ursäkta att jag har babblat. Ja, dags att rulla. Jag har bara 5 minuter till H.C. Anderssons hus. Och lite ett jävla skit intresserad av det. Så säger jag. Men jag tänkte jag bara kör förbi och tittar på utsidan en snabbis. Jag kanske kommer sitta där hemma sen en vacker dag bara. Nej, jag som var där så nära och så tittade jag inte på det gamla ruttna huset. Det var jävligt fint här ju. Det var hotellfrukost också, men jag hoppade faktiskt över den. Jag kan inte äta tidigt på morgonen. Jag måste vara vaken minst 2-3 timmar. Sen kan jag äta med god aptit. Så det tar mig liksom en timme att peta i med en prinskorv och en jävla torrostmacka. Jag kommer nog fan få ta på mig en tröja ändå alltså. Det blåser ju rätt igenom den här jackan och jag har bara en t-shirt under. Det blir nog en tröja. Ja, det här gamla hus här.
Här är något museum och så har vi H.C. Andersens hus här. Så det var jävligt intressant att se. Åker vi härifrån? Nej, jag ska ta på mig en tröja först ska jag. Kan ta sightseeing in i stan här. Och ändå är jag här. Mulet, men jag tror jag klarar mig så jag kommer ut ur det här nu. Det är Lilla Bält. Jag tänkte jag skulle springa in och se om det finns något klistermärke till med danska flaggan på till väskan. Jag fyller på här. Hej Cardo, Music Off. Ser ut som det är lite kartor och grejer där inne. Lilla Bält heter denna rastplatsen. Jag tänkte det. Lilla Bält. Kanske var något kul. Här fanns ut. Det var i alla fall värt ett försök tycker jag. Jag tror fan detta är sista macken innan Tyskland nu. Jag har stannat på alla och åkt förbi. Nej, det är nog någon mer innan. Så vi är väldigt nära gränsen. Det är bara ett sånt här jävla klistermärke jag skulle vilja ha eller något. Då blir det en liten grej. Göra i varje stopp eller land.
Nej, fuck it. Det blir inget jävla klistermärke. Vi säkert åka till någon så här hobbybutik eller souvenirbutik eller något museum eller något så här kanske. Det orkar inte jag. Det finns på Amazon. Ja, så där gott folk. Då är vi i Tyskland, Deutschland. Och planen har inte ändrats sedan i morse. Plöja på så långt jag kommer fram till klockan typ 5-6. Och då hitta någonstans att bo. Det är nog inget annat vi gör. Eller jag kanske hittar något askort på vägen. Man får att filtrera så här i Tyskland, men jag har faktiskt skit i vilket. Jag tar böterna. Det har varit flera jävla mejl med kö. Så Tyskland levererar som vanligt. Jag har inte kommit många mejl idag, fan. Klockan är redan 2:30. Jag har haft det så här hela dagen. Ja, alltså fy fasen. Vilken jävla dag jag har haft. Klockan är 16:27 och jag har precis kommit av motorvägen utanför Hamburg. Jag har bokstavligen spenderat hela jävla dagen i bilkö på vägarbeten, bilkö på motorvägen i Tyskland. Skulle jag tagit småvägar istället. Det har ju kommit någon watt. I alla fall så jag har ju inte kommit typ alls långt idag. Så kört omkring och sen så ja, den här avfarten till Flensburg, den ska jag ta. Den är överkryssad med rött band. Men då är det ju skyltat till nästa avfart då. Nej, inga skyltar, ingenting. Och GPSen leder av mig. Och sen runt och sen ut på den här jävla motorvägen igen. Och så in i kön. Och sen av motorvägen igen. Och så försöker jag hitta en ny rutt på GPSen. Och sen ut i den här jävla kön igen. Nej, jag vet. Hela dagen. Jag kan aldrig mer åka till det här jävla landet alltså. Jag har hittat ett boende en liten bit bort. Jag ska åka dit och se om det är något att ha. Eller jag har inte bokat, jag har hittat boende. Jag ska åka dit och se om det är något att ha. Checka in och sen så ut och kanske äta någonting. Jag var precis inne och handlade på mig därvid. Köpte lite vatten och skit på. Och inne där fanns grill och jag tror det fanns schnitzel och grejer och sånt. Det är jättefint i Tyskland när man kommer av motorvägen och
kommer in i landet, eller vad man ska säga. På motorvägarna ser man ju ingenting, men det är jättefint i Tyskland. Jag gillar inte bilköra. För fan. Och han till restaurang. Så med andra ord, jag är typ Hamburg. Jag kommer ju inte ta mig över Alperna imorgon. Inte en endaste chans. Så det kommer bli en natt till i Tyskland. Så imorgon så jag tar sikte på södra gränsen. Österrike, Italien där vi. Fortsätt rakt fram till Bremenstraße. Jag har faktiskt en liten plan inför imorgon kanske. Jag måste ju ta mig typ till gränsen typ. Det är vad jag kan. Jag kan inte ta mig över Alperna. Men jag kanske kan boka ett boende rätt nära gränsen. Och sen gå upp jättetidigt på morgonen. Och så åker jag till Örnnästet. Hitlers, eller till nazisternas sista sån här fästning. Eller fäste uppe i bergen typ. Jag tror det var det som stod allra längst. Och jag tänkte åka dit förra året, men det var så jävla mycket folk. Men det kanske inte är nu. Kolla, här har vi. Hit ska vi nog ta. Jättefint. Det blir det för jävla bra. Hon tittade på mig och bara, vad fan, vi har inga bokningar. Nej, jag har inte bokat än. Så vi ser här inga. Jag vet inte, ni ser nog inte ens min mobil. Och så bara se om jag kan betala det här boendet direkt i telefonen. Det har varit massor med svenska här i alla fall. Bra betyg. Enkelrum, enkelsäng, wifi, eget badrum. Ja. Pool med utsikt. 5 rum kvar. Avbokningsavgift hela bokningsbeloppet. Ingen förskottbetalning krävs. Betala på boendet. Parkeringsplats. För 1040 kronor får jag ett litet enkelrum med en enkelsäng. Jag behöver inget mer. Men för 1062 kronor för 22 kronor mer så får jag dubbelrum. 20 kvadrat wifi. Det var ju dubbelrummet då, 22 spänn. Nej, för helvete, så är det bokat 2 rum. Dubbelsäng, det vill jag ha. Det var 22 kronor för en dubbelsäng. Hallå? Ja, hej.
Amex är ditt American Express du menar eller? Ja. Ja, du har lagt in kortet men du har inte slått in de där CVC-nummerna. Jo, då. Nej, är det inte då? Så boka och betala. Se om det går nu då. Ja, det hade ju... Ja, jag får gå och konka in väskan och skit här nu. Du är med på film? Va? Ja, Jag är med på film. jag är här. Fast du hörs inte. Du, Ja, det fattar jag. ja, du pratar i i hjälmen. Ja, jag har suttit konstant hela dagen här nu. Jag ska släppa avsnittet här alldeles strax. Ja, men jag ringer sen när jag har fått rummet och det. Gör det. Ja, hej. Hej. Jättefint här inne. Och så kör jag runt och parkerar på baksidan. Fy fan alltså jag. Förlåt att jag gnäller. Men alltså en hel dag på bilkö. En hel dag verkligen. Hela jävla dagen. Har fan stått i kö. Eller kört i kö. Jag tror det inte varit poliser ute för att då inte man får göra så här lane splitting och sånt här i Tyskland. Det får man ju typ i de flesta länder, men för mig det är strängt förbjudet i Tyskland till och med och i Österrike. Men jag är inte säker, men för fan jag har kört på vägrenen du vet och jag har kört överallt. Men det har fan varit alltså jag har inte kunnat, det har varit farligt liksom, det har varit 30 grader och så står det still och det rör liksom knappt på sig och hojen liksom vill koka. Och jag blev varm och överhettad. Det är ett McDonald's där borta med. För fan vad äckligt. De hade restaurang på hotellet här. Så, här så vi parkerar nu. Och lasta av alla grejer. Men det är inte så mycket grejer. Jag har packat och gjort det så jävla bra den här resan. Om ni bara visste. Jag ska göra ett helt avsnitt sen när jag går igenom all packning. Hur jag har packat det och sånt. Jag har faktiskt varit jävligt smart den här gången. Som har underlättat något oerhört. Men vi ses om en stund. Ett, 4, 5. Ditåt.
Jag är helt genomsvett. Jag ska duscha, så ses vi om en stund. Ja, då var det check på kallduschen och jag börjar redan pärlas igen. Men jag ska inte klaga. Inte klaga. Jag har valt att åka själv. Den obligatoriska house touren var typ 22 spänn mer. Var ska vi börja? Extra kuddar. Det är fan inte vanligt. Och när jag kan jag välja en dubbelsäng istället för enkelrum. Jag är alltid där för att du får 2 kuddar. Och annars får du bara en kudde. Vad är det för sjuka jävla människor som sover med en kudde? Aldrig fattat. Det är ett stort fint hotellrum. Duschen är redan provkörd. Här ligger ett tvättarkläder. Du har en hård tvål. Masserar in den i kläderna. Och ligger blöt en liten stund och så sköljer rent. Det är ganska bra. Ja, nu ska jag lägga mig där. Vila lite och sen så ska jag gå och äta. Men ni får hänga med. Ja, då går vi och ser om vi får i oss någon mat. De hade restaurang på hotellet. Det är ett jättefint hotell. Jättemysigt. Så ser om de har schnitzel. Ägaren till hotellet gillar nog bilar. Har man lite fantasi så kan man ju faktiskt läsa tyska. Kommer jag på nu. Panerad kalvsnitzel med... Det vet jag fan vad det är. Det får bli en snitzel. Provar vi en tysk snitzel första gången i livet. Supergod. Och en robot. Kommer ut med maten. Satt som en käftsmäll. Ja, sov gott. Lilla hojen. Så, nu är jag mätt och belåten och jättetrött. Och klockan är bara 8 på kvällen. Jag har tagit fram kartan. Jag tänkte vi kunde avsluta med den då. Och så, det gick inte alls som planerat idag. Mitt första delmål idag egentligen var att ta mig till Hannover. Mitt i Tyskland här. Som första delmål. Och sen när jag kommit till Hannover så hade jag tänkt att då ska jag kolla efter någonstans att bo. Men jag kom bara utanför
Hamburg. Jag vet inte hur länge jag satt fast, men jag har varit i kö alltså största delen av dagen. Och jag tror jag nämnde innan, avfarten jag skulle ta var kryssad. Kör på vidare. Jag ser ingen så här markerad ny avfart man ska ta liksom för att ta sig ner till Hannover där. Men GPSen ritade jag om en ny rutt bara, så det var ju bara att följa den. Det var ju bara att den här jävla GPSen ledde ju mig runt. Och sen ut på den här jävla motorvägen igen. I samma kö. Fast typ ett par mil tillbaka. Så jag är tillbaka i samma kö. Jag har stått i typ hela jävla dagen. Igen. Ja, det är helt otroligt. Men ja, så vi kom ju inte så långt idag. Som jag tänkte. För jag ska i alla fall ner till Kroatien som ni vet. Och så har några dagar semester där innan jag åker vidare. Vad fan blir det? Österut. Häråt. Ska vi. Tänkte jag. Men så planen var ju att jag skulle. Så du får ju redigera det här lite under tiden. Så planen var att jag skulle ta mig till Hannover. Fixa någonstans att bo. Kanske typ mitt i Tyskland här. Där det står Tyskland. Där någonstans. Sova. Och sen gå upp jättetidigt på morgonen. Och bara köra över. Och så typ så. Och så kanske typ sova i Slovenien här eller någonting. Och sen så är det bara sista biten ner till Split i Kroatien där. Men det sket sig ju. Och jag kan inte köra från Hamburg till över Alperna. Och det är typ 7 timmar motorväg ner till München. Eller typ 12 timmar om man åker lite mindre vägar. Så jag kommer ju ta mig någonstans hit. Imorgon. Kanske. Den som lever får se. Men nu så jag går och lägga mig. Och inget internet här. Jo, internet finns men inget jag kan ladda upp något GoPro-material på tyvärr. Så jag kan inte ladda upp någon video idag. Men tack för att ni har hängt med idag. Fast det inte har hänt så himla mycket. Så syns vi i nästa avsnitt igen. Tack för att ni har hängt med. Hej då. Bonusmaterial. Jag har inte filmat det. Men även om jag hade filmat det så kommer det inte upp på YouTube. Lite har jag filmat men jag tror inte min fru brukar inte lägga upp det. Jag tror faktiskt jag har brutit mot varenda jävla trafiklag de har i Tyskland idag. För jag har kört flera mil på väggrenen liksom. För att ta mig förbi köerna. Och det har verkligen stått stopp. Och du kan inte stå där liksom. Det är 30 grader på motorvägen. Fullt påpälsad med kläder liksom. Och stå där på tomgång. Och sen köra 1 meter. Och sen stå där på tomgång. Köra 1 meter. Så här det funkar inte. Så jag hade kollapsat av värmen. Jag hade inte kunnat stå där i ytterligare flera timmar. Efter jag redan stått flera timmar. För jag hade inget mer vatten på motorcykeln eller någonting. Jag kunde inte ta mig av någonstans. Så det var bara att köra liksom. Och står det en konstapel där så får man ju förklara situationen, tänker jag. Så är det, vad fan det är fara för mitt liv. Jag kan inte stå här och liksom bli uttorkad. Och i värsta fall får man väl ta en böteslapp och le och köra vidare. Men nu så ska jag gå och lägga mig. Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med skiftnyckel i hand. Vi följer med